så mycket. Tja! Tjena! Hej! Välkomna! Kul att se er! Här ska vi in! Nu är de tillbaka i stan, tillfälligt i alla fall, men vi får väl säga välkomna hem. Tack så jättemycket. Ja. Tack. Kul att vara här. För man säger väl att ni är hemma här, eller? Ja, Borås är hemmaplan. Ja. Mm. Malin, nu är det så här att nu är det speciellt, nu är, vad heter det, promotion? Ja, idag släpper vi vårt andra album som heter Road Trip, så den släpps idag. Och sen blir det turné på detta. 6 år sedan förra... Ja, det är skandal. Men vi turnerar ju väldigt mycket, som kanske de flesta vet. Så att man ska hinna med att göra en skiva. Och det tog några år att få till den där faktiskt. Eller rättare sagt, vi turnerade ju på Rockaholic-plattan 2-3 år. Och sen började vi skriva nytt material då. Så nu är den färdig, inspirerad och klar. Är sån här album, får det växa fram på något sätt då, eller? Mm. Ja, det har växt fram under turnéåren kan man säga. Vad vi har upplevt under turnéåren, vad som har hänt med våra vänner och världen och reflektioner helt enkelt. Plattan skulle egentligen hetat Road Trip Reflections, men den fick heta Road Trip. Men den handlar mycket om reflektioner över det vi har varit med om under turnéerna. Hur är det då? Blir det en annorlunda musikstil då? Eller lite, är det lugnare ballader? Eller hur blir det? Ja, denna plattan är lite mer varierad än förra skivan. Vi har bara 3 lugnare låtar. Och det är en låt som vi har släppt nu som första singel som heter Life is Just a Dream. Där vi har med stråkar från Göteborgsoperan och även Mattias Bylund spelar flygel och så här. Så där har vi jättet. Men sen finns det ju några vanliga Rydell och Kvick rocklåtar såklart också. Det är så, ja. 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 Självklart. Om vi tittar tillbaka lite grann, Malin och Christer, så stod ju vi här. Alltså, vi körde igång sommartorsdagarna 1989 och då startade ni, var det inte så? Ja, vi började 1989 med Rydell och Kvick. Ja. Men första gången vi stod här på stora scenen på Stora torget i Borås var väl, tror jag... 93-94. Ja, då gick ju du fram och presenterade oss. På ett speciellt sätt... Ja, kommer du ihåg det? Jag kan berätta detta för er där hemma då, att Christer bad mig så här att henne, nu när du presenterar och så trycker du på en knapp på scenen där, den är på golvet där, du bara trycker på den så kör du igång ett intro. Och när jag hade hälsat publiken välkomna så tittade jag ner och då var det 3 knappar. Men jag chansade på den i mitten och det var den. Men då hade ni ingen... orkester med? Nej, då spelar vi själva, Malin och jag, och sen från och med 1998 så bildade vi ett band och sen så fick vi med ytterligare 2 tjejer från Borås, Sara Alevall och Maria Johansson som började sen på kör. Sen kom Bent Baumgartner med på trummor från 2001 och från 07 kom även Per Stappe med, konstnärssonen från Frista. Och sen så har vi bytt lite bandmedlemmar naturligtvis då, men det har växt hela tiden. Så det är kul och det har utvecklats helt enkelt. Ja. Man läser, jag läser så här, så står det så här att ni har spelat 56 000 låtar, jag hämtar det för det här. Och så 155 000 mil på turné, 4 000 konserter och 4 000 nätter på hotell över det. Och så 1300 paket strängar och 4 000 liter rökvätska. Det låter som ni har på i 60 år. Ja, precis. Nej, men vi kör hårt och det står ändå inte mycket rödvind har gått åt. Nej. Nej. Och fordon. Fordon, många. Ja, 15 turnébussar. När jag pratade med folk, Malin, så här, om Christer då, för gamla skolkamrater som han hade, och då var det, så säger de så här, ja, det var bara en sak som gällde för Christer, och det var fullt ös. Märkte du det från början också, eller? Oh ja, absolut. Det är alltid fullt ös. Och det är det som är så kul. Ja. Vi har väldigt, väldigt kul ihop när vi är ute och turnerar, och det är alltid en positiv anda. Mm. Vi är väldigt positiva i grunden, så att både jag och Christer, så att... Vi har väldigt kul ihop. Annars så skulle det nog inte fungera. Nej, tror jag, att turnera så pass mycket. Ja. Hur ofta hinner ni komma hem och vila upp?
Nej, men det måste man ju göra. Det är ju jätteviktigt. Ja. Och att det här är hemma för oss, Borås. Det här vi startade och det är hit vi återkommer hela tiden mellan turnéerna för att vila upp oss, umgås med våra vanliga vänner och bara vara oss själva. Och det är därför vi spelar ganska lite på hemmaplan också och håller en väldigt låg profil här. Vi brukar ju göra sommartorsdagarna en gång om året. Men nu blir det inte i år, varför det? Nej, de vill väl att vi skulle kanske göra vartannat år istället. Och vi har ju spelat varje år sedan 1993. Så att, i men är det många som blir besvikna kanske? Ja, nu när det släpptes att vi inte var med så vi får väl en 60-70 mail i alla fall samma dag när vi inte var med. Ah, okay. Och lite butiksägare och sånt där som tycker det är tråkigt eftersom vi drar mycket folk. Men samtidigt, vi prenumererar ju inte heller på någon plats på Stora Torget, det gör vi ju inte. Och det får man ju respektera att de vill byta program också. Mm. Så vi får hoppas att vi får komma nästa år. Jag tänkte på när jag läste att hur mycket ni turnerar, hur många mil ni lägger av varje år och sånt där. Hur hinner man och repa in låtar? Tar man ledigt då i en vecka eller man måste hitta nytt? Hur gör ni? Som i söndags kan man säga. Som i söndags. Vi gjorde en spelning i Strömstad. Då stannade vi kvar på söndagen och repade in det nya materialet till det vi ska framföra imorgon som premiärdag. Mm. Så att det blir ganska korta repperioder för oss. Sen kan man ju utnyttja någon soundcheck att repa in en låt och lite sådär. Och... Snabba ryck. Ja. Snabba ryck hela tiden. Så är det, fullt ös. Ja, men det går ju åt en, för ett sånt här album att göra plattade studiotimmar. Ja, det tar längre tid att göra en skiva först. Så är man ju i skrivfas. Det man ska skriva material, vi skriver i det här fallet kanske 25 låtar. Och sen då, så, och det får inte låta likt något annat. Det finns ju 28 bokstäver och det finns 12 toner. Och det ska kombineras på 3 minuter utan att låta likt något annat. Fullt ös. Fullt ös och raka rör. Men... Efter skrivfasen ska man börja spela in och sen vill man ju ta med sitt livesound in i studion och sen vill man skänka vissa låtar, olika inriktningar och så här. Men vi gjorde så här den här gången att vi gick in i studion med våra musiker och panga på. Och det fick liksom bilda grunden. Okay. Allt är spelat och inget programmerat utan det fick bli en spelad platta så som vi gör live. Mm. Och vi förstod nog egentligen inte riktigt heller själva hur lång tid det skulle ta. För när vi började skriva materialet så bara, nu håller vi på med en ny platta liksom. Och det tar ju oerhört lång tid innan det liksom är färdigt som det är idag liksom, att det kan släppas. Så att det kan ju upplevas att det har tagit väldigt lång tid så sett. Jag tänker på en sak, det här med att vara med i media, i tvn och allting. Hur... Får ni några förfrågningar? Ja, vi har fått många förfrågningar och vi har tackat nej till väldigt mycket. Varför? Därför att vi gillar att vara ute och spela live och vi har ju byggt liksom våran känsla och våran liv på att turnera runt. Mm. Inte att så här, vara med i massa lekprogram och den typen av liksom, där man måste sälja in en hitlåt eller så. Utan vi har ju älskat att resa runt med vårt band och vårt crew där alla umgås privat och leva ett turnerande musikliv. Annars, hitmusiklivet ser ju annorlunda ut och det är maximal mediaexponering under kort tid och så här. Vi har ju valt en annan linje att gå. För det är ju många som gör det i samband med promotion då, att man går in i en tv-studio och river av en låt på morgonprogram. Det kommer vi nog göra nu också. Ja. Så vi får böja oss lite där för att, men vi tycker att man får inte glömma att i början så spelar vi mycket andras låtar. Mm. Och så började det hela och då tyckte vi inte att det fanns någon anledning att göra det mediellt eftersom det redan fanns originalartister som gjorde det och dessutom kanske bättre än vi gjorde. Men i takt med att vårt eget material nu fäster på, vi har liksom 2 nu album med eget material, då kan det vara kul att framföra det. Och en rolig grej var ju så här att det var en som var och lyssnade på oss här för något år sedan som hade hittat oss, vår musik med skivor och nätet, sa, varför spelar ni 2 andras låtar? Vi förstår ingenting. Jaha. Men alltså, kanske våran gamla publik tänker att spelar ni eget material? Ja, varför gör ni det? Ja. Så att det är från olika håll och det kommer en ny publik som växer upp nu. Ja. När börjar ni med att skriva egna låtar sånt här? 97, vi från början innan vi träffades. Men ni var ju ett covergäng från början. Ja, det var vi ju. I Rydell & Quick var ju det. Ja. Men vi skrev ju även innan på 80-talet och vi var med Gunnar Jexell i studion på Sjöbo. Ja, det var det, många har börjat. Ja, med Ulrik och
Claes Jarnebrink och hela gänget, ja. Team Alpha Group och talangjakterna. Men sen släppte vi första singeln 97 egna. 98 kom det en, 99 släppte vi en, 2001 kom en ny och 06 första albumet. Så det var ju under väldigt, väldigt många år blandat vårt eget material med andra artisters låtar. Och sen beror det på också lite grann var vi är någonstans. Om vi gör en festival så är kanske 90% av materialet eget. Men det är väldigt kul nu, för nu kan ju det bli ändå mer eget material i och med att vi har två skivor i ryggen att åka på nu. Ja. Så att nu blir det ju annorlunda. 48 år nu och sånt där. Och har du aldrig funderat på någonstans, någon gång att du har en pappa som var målare. Ja. Var inte det bra yrke också? Det var nämligen så här att jag gnällde lite där ett tag för många år sedan. Och då ordnade pappa att jag fick måla två kåkar i seglora utvändigt. Aha. Och sen tyckte jag att musiken var jävligt kul igen. Man ska vara helt ärlig. Det var inte din hit? Nej, det var i och för sig ganska befriande och skönt sådär. Men det har alltid funnits en drivkraft. Ja. Då har man smakat på turnélivet och den här live-grejen. Det är inte bara positivt utan det är jobbigt också, det är många mil och det är mycket, men det är, gillar man det så det är nog som de som har gått på sjön, de vill ut igen. Jag men Malin, hade du aldrig någon sånt här hårfrisörska eller något sånt där? Nej. Jag har också alltid hållit på med musik i olika former, absolut. Sen har jag haft vanliga jobb också, men sen det här kom upp så det här är livet. Det är fantastiskt. Och jag tror att det är också viktigt att nu att eftersom vi har förmånen att få jobba med det som en gång var liksom en hobby. Det är ju fantastiskt. Men jag tror att det är viktigt vad det gäller alla jobb och sådär. Så tror jag att det är viktigt att man tycker att det är kul. Det är nog väldigt viktigt. Det är en ynnest att få jobba med. Man kan ju säga så att alla jobb är ju inte roliga för oss heller. Med, eller delar av det. Men i alla fall man måste finna någon glädje i det man gör. Annars så ska man nog försöka byta om man kan. Liksom. Mm. Vad gör ni er bäst? Är det after ski sån här? Eller vad är det tycker ni själva? Festivaler tycker jag vi gör oss bäst. After skier idag, förr var ju after skier att man gick in och tog en liten glyvagn eller en grillkorv och satt på en stol. Nu är det 2,5-3 tusen pers samlas på eftermiddagen och dricker goda drycker och ger järnet. Ja. Så att det är en after skier idag är snarare lik en sommartorsdag fast på eftermiddagen. Ja. Det här med att vara rock musiker idag, då finns det liksom ingen åldersgräns. Vi säger nu om 10 år, Malin, hur tror du det ser ut då för er? Jag vet inte riktigt hur det ser ut för oss, men vi har ingen ambition att stapla upp en viss tidslinje på hur länge vi ska hålla på, utan vi håller på så länge vi tycker att det känns bra och kul. Det tror jag. Ja, vi ser ju att rockmusiker har börjar närma sig 70 nu och de kör hårt. Ja, Glenn Fahlman på Radio 7 sa just det att ni har snart hållit på i 25 år. Då har ni bara 25 år kvar till Stones nu. Ja. Så det var väl... Så vi köper det. Helt underbart. Vi har aldrig lagt någon åldersaspekt i det vi gör, utan så länge det känns motiverat och kul. Däremot, jag tror inte det går att åka runt på det sättet som vi gör. Och om det skulle kännas fel eller det skulle vara jobbigt, det tror jag inte. Eller då lägger vi av direkt, tror jag. För det skulle inte gå att göra såna här stora turnévarv som vi gör med 200 dagar om året. Och inte trivas, det tror jag är jobbigt. Det tror jag skulle vara för jobbigt, helt enkelt. Då ses vi om 10 år. Vi ses om 10 år, kör vi. Här på torget. Sommartorsdag 2022. Ja, det gör vi. Ja, till slut.